Hej och välkommen till Bearplay. I den här serien som heter Leif Fredrikssons jakthistoria ska vi få träffa just Leif Fredriksson, en känd jaktprofil i Sverige. Och vi ska träffa honom 10 gånger i den här serien. Så häng med vet jag. Tja Leif! Hej Jonas! Välkommen till Sörmland! Ja, kul! Det här ska bli jättespännande. Jajamän! Ja, du har faktiskt en hel del att berätta om tror jag. Ja, jäklar. Nu kör vi igång. Ja, vi gör det. Skyndar vi oss in. Ja, men nu sitter vi Leif i Sörmland. Jajamän, jättetrevligt. Ja, och den här serien, den ska ju handla om din jakthistoria. Och den är ju närmare, ja, den, kan det vara 30 år? Ja, snart i alla fall, ja. Om inte längre. Men ja, aktivt. Ja, definitivt. Precis. Ja. Ja, och du har ju filmat också i alla fall i 20 år. Ja, började till och med på VHS-tiden. Så att, ja. Utvecklingen har gått framåt. Ja, och det där har ju vi digitaliserat. Så det kommer vi att bjuda tittarna på under den här serien på 10 program. Men innan vi drar igång med jakten så tror jag många är nyfikna på Leif. Vem är Leif? Ska du berätta lite? Ja, vem är Leif? Han är 58 år i höst. Och har bott och levt i Sörmland utanför Katrineholm i hela mitt liv. Bondgrabb. Mamma och pappa hade jordbruk på Eriksberg då, arrendejordbruk. Ja. Där började jag min bana när vi pratade jordbruksbiten så att säga. Ja, okej. Okay. För du är ju liksom, du har ju varit jordbrukare. Ja, jag har jobbat med jordbruk ända fram till 94 fullt ut då. Ja. Gått lantbruksskolor och gått den banan då. Ja. Mm. Och så du kom in på jakten kanske eller? Ja, det blev ju matematik när min pappa då var ju jägare också. Mer kanske då hageljägare så att säga. Ja. Ja, från småvilt och uppåt. Han var väl ingen jätteså med kulskytte, men det var ju inte så mycket kuljakt då. Det var ju i princip bara älgjakt som man jagade med kulorna. Men jag var väl liten då. Ja. Ja, ja. Så det, jag hängde väl med, jag fick väl vara med från 7-årsåldern och var med på lite aktiviteter. Och framförallt med Eriksberg då, det var ju fasanjakt där man började i skolan. Och då var ju klasserna, fick man lite lön och varmkorv och de här bitarna. Och då var vi med och klappade fasaner. Så det var ju min grund i den jaktliga biten. Det var där det började kan man säga. Ja, ja. Rävfällor och grävningsfällor och allt så här. Man hade ju höns hemma och räven kom. Det kommer man ju ihåg och farsan ute i pyjamasen. Och det har jag väl nedärvt lite grann då, typ. Ja. Och sen, om jag har förstått rätt så kom ni in också lite på det här med slakteri också. Ja. Kött. Ja, alltså det där har ju legat där latent i mig med från när man var liten med hemslakt och de här bitarna. Man slaktade sina grisar och det man ville ha med hem. Och sen började jag också då när det här började mycket med viltet i Sörmland överhuvudtaget. Att vi hade svårt att bli av med vårt vilt. Mm. Och då kom jag på den idén att jag kanske skulle starta upp ett viltslakteri. Och det gjorde jag 94-95. Mm. Och då kom det mycket annat också. Det var ju många då som ringde till mig som hade samma problem. De stora skogsbolagen bland annat. Och ja, det blev ju liksom ett liv där också. Både slakteriet, men det var ju inte tanken kanske indirekt för mig. Det var ju mer kanske att jag skulle hålla på med hundar och hjälpa olika gårdar med lite jakt hit och dit. Eftersom jag även då kunde jordbruksbiten. Då. Ja. Så jag hade ju mycket gratis då. Precis. Så att det var ju vissa gårdar som utnyttjade mig både jordbruksmässigt och jaktmässigt. Ja. Men då fick jag ju slakten på köpet om man säger så. Exakt. Och jag startade då min företag som heter Fredrikssons jakt och viltvård. När startade du den? Ja, det blev ju 94-95. Ja. Då slutade jag som bonddräng. Ja. Och tog steget fullt ut att flexa då mellan jakt och jordbruk. Mm. Och det höll jag på med i 10 år fram till 04 då när jag blev erbjuden tjänst. Jag hade ju fuskat lite grann som deltidsbrandman och då fick jag erbjudande om en fast tjänst som brandman in i Katrineholm. Och mina flickor föddes och de här bitarna så att det gav sig självt. Att jag sålde slakteri till nära kamrater som hade hjälpt mig under många år också. Ja. Så att det var ju också kul att det var några som tog över det. Ja. Och ja, det var liksom en period i mitt liv. Ja. Mm. Du nämnde dina tjejer och flickor. Hur gamla är de nu? Ja, nu är de ju 15 och 17. Så det har ju gått. Och de jagar de också? Ja, faktiskt. Båda två.
Moa då är den yngsta och hon är väl den som är mest envis. Mm. De har två lite olika tänk i det här också, så att säga, att sitta ute då. Och det, jag tycker det är jättekul att de har ju varit med hela från början. Jag vet ju också att du engagerar dig mycket i dem också med jakten och mycket annat naturligtvis. Som så är det. Jag gillar ju ungdomar överhuvudtaget. Jag vill ju. Jag har hjälpt många kamrater idag som är jägare och många kanske har glömt bort det, att det var ju faktiskt med Fredriksson de var med utifrån grunden från början. Ja, du har ju lärt upp en annan. Ja, både på för och ont. Nej, det är ju jättekul. Alltså det, jag gläds verkligen med de som kan börja jaga och få möjligheten och lyckas till bra jakter. Det tycker jag är jättekul. Det är min grej alltså. Ja. Det vet jag inte, men många känner ju till att du också är väldigt motorintresserad. Är rallyintresserad? Ja. Men du har ju varit på elitnivå där, eller hur? Ja, faktiskt. Jag hade en period där som det var väldigt mycket rally. Och jag hade ett helt år med Jonas Kruse då. Ja. Och vi åkte för Renault. Ja. Och det är ju inte så många som har haft möjligheten att fått den chansen och åkt som kartläsare då. Och haft faktiskt lön för att åka rally. Ja. Och det var ju också en period i mitt liv som var jättekul. Var det här i Skandinavien? Ja, vi åkte kan man säga då Sverige, Danmark, Norge. Ja. Och så då. Sen har jag ju åkt Svenska rally 5 gånger och haft mycket kul med andra kompisar med inom rally så att säga. Då. Så att, jag har ju även varit förare själv och insåg väl då när fyrhjulsdriften kom att det här börjar bli för dyrt. Ja. Och då gick jag över till co-driver. Så jag har högsta A-licens själv som förare. Ja, ja. Så att, ja, det och du har ett SM-silver också eller? Ja, jag har ett par. Ett par? Ja, ett par, ja, tre SM-medaljer. Så att, det är häftigt. Det är kul. Mm. Det är jätteroligt. Så att, det är någonting att tänka tillbaka på och fått upplevt det under de här åren. Då, så att, ja, absolut. Mm. Det är ju så. Du, jag tänker på, nu befinner vi oss i Sörmland. Mm. Och här är det ju mycket klövvilt och sådär. Mm. Och när såg du ditt första vildsvin? Ja, vildsvinen kom ju till mig, eller till mig ska jag inte säga, men 82 såg jag mitt första. Ja. Och det var ju lite så exotiskt tyckte man då. Och det var ju då rymningar från ett häng från grund och botten då. Men det tog många år innan de kom så nära oss då, så att säga. Sen började det rulla på lite grann där. Och jag började väldigt tidigt med vildsvin att jobba med dem. Både lära mig mer om det och hundarna framför allt. Då. Så att jag var ju tidig när vi pratar hundar som jagade vildsvin i Sverige i stort faktiskt. Ja. Det är ju som alltid när man engagerar sig då i ett vilt som är nytt och man ska ha hundar och såna här saker. Mm. Och jag hörde någon viska lite i örat på mig att du hämtade hem en egen ras eller? Ja, vi var ju ett gäng då som började titta på vad vi nu hade för typer av hundar i Sverige. Ja. Och då började man ju snegla naturligtvis över Östersjön då, österut då. Ja. Man hade ju varit med på lite sådana jakter, både i Polen och Tyskland och lite så. Då hade man ju sett många olika typer av hundar. Mm. Och då fick vi ju för oss där att vi skulle ta med oss hem när vi var nere i Slovakien. Ja. Och det blev Kopov då. Ja. Så att, och det var ni va? Ja. Hur länge var ni där liksom? Ja, vi var i olika tillfällen i samband med jakter och sen deras provverksamhet också. Ja. Så att, det var ju kul att få se hur det verkligen funkar och de bitarna. Sen det här med hundraser, det vet du det är. Ja, precis. Det är både för och nackdelar med olika typer. Vad blev det för reaktion när ni kom hem med en ny ras och skulle introducera? För vi har ju liksom diskussioner också sen, om man tittar på björnjakten och så har man ju plott snacket och så. Ja, men så är det. Nej, det blev ju, många ville ha. Ja. Och sen kanske man då trodde att det här kanske var en 100% enmanshund eller alltså som man jagade själv. Ja. Men sen när man väl kom ner och tittade på hur det fungerade verkligen så är det ju oftast många, många fler hundar samtidigt. Ja. Som vi kanske inte passar riktigt, riktigt in här hemma. Nej. Om vi säger så. Ja. Så att, men vi lärde ju om det här. Vi är ju expert på det här. Det var liksom när jag skaffade min första Östlaika. Ja. Jag först fick jag inte ens köpa en Östlaika för att fråga vad jag skulle använda den till. Ja, jag tänker ju jaga vildsvin med den. Och nu pratar vi liksom 90-tal. Ja. Nej, det var inte. Nej, det ska man inte. Man ska jaga älg med den. Men tittar man då vilken rasstandard de har, de kommer från Ryssland. Det är ju en hund som är allsidig till mycket annat. Ja. Så jag tyckte det passade in.
Ja. Så jag var ju envis. Och sen fick jag min första Östlaika. Och den blev ju också en hund som blev väldigt duktig på både vildsvin och björn. Ja. Så att det funkar ju liksom. För den sköt väl du din första björn för oss? Jajamän, gjorde jag. Ja. 04. Så att, jag har ju varit med den biten också när vi pratar vildsvin och spetshundar. Mm. Tagit fram olika typer av prov och varit med. Så det har ju varit en intressant resa, vad som har hänt. Va? Mm. Och utvecklingen har ju gått otroligt mycket framåt. Va? När vi pratar hundtyper och vi har så. Ja. Du, det har ju forskats lite i vildsvinen också. Och liksom, ska du liksom försöka backa bandet lite med vildsvinen när de börjar liksom etablera sig lite mer här då? Mm. När du blev lite involverad i... Ska du berätta lite om det här? Ja, det var, av att man var så pass intresserad, kände så mycket folk i närområdet, så kom ju förslag, eller ja, intresse om vi skulle starta upp ett projekt. Vildsvinsprojektet. Ja. Då var ju Björkvik där jag bodde i närheten av och jobbade då på ett gods där. Ja. Så att ja, jag tyckte det var jätteintressant och då blev jag den kontakten just gentemot när vi började märka och sätta sändare och om det nu sköts vildsvin så hade de ju möjlighet att ringa till mig som var på orten. Ja. Och jag kunde komma ut och ta vikter och mått och föra in i bokföringen. Ja, så att det var ju, basen var ju i Björkviks samhälle då, och med omnejd om vi säger så. Och vi märkte och hade koll på dem under 5 år. Okej. Vad drog man för slutsatser efter de här 5 åren då? Liksom, vad... Ja, det finns ju ett jättebra prospekt på det som ligger på LRFs sidor. Ja. Så att det finns ju fortfarande kvar och jag säger fortfarande att det ser precis likadant ut idag som det gjorde då. Det gör det, ja. Ja. De flyttar sig och de är så. Sen har de ju bredit ut sig väldigt snabbt på många, många, många andra ställen i Sverige. Ja. Men jag anser ju fortfarande, hade de fått sprida sig på det normala sättet, måste jag säga. Det är ju vi jägare som kanske har klantat till det lite grann. Och då hade vi, tror jag inte hade sett ut som det gör idag. Nej. För det tog väldigt lång tid. Jag menar, jag vet ju från att flytta sig en mil. Ja. Under den perioden så tog det nästan upp på 10 år. Innan man blev riktigt etablerat så att säga. Okay. Men man hjälpte ju dem på traven lite grann runt om i hela Sverige. Och, men den där studien då, den finns ju tillgänglig idag. Den säger ju en hel del. Ja, den håller fortfarande, anser jag. Ja. Jag menar, jag har mina trafikvilts eftersök på samma platser som jag hade för 25 år sedan. Ja. De är ju väldigt trogna oavsett. Det där går i arv där man ska röra på sig som vildsvin. Och sen ändrar sig skogsbruket och skogarna ser annorlunda ut med planteringar och tätningar och hyggen och allting så. Så naturligtvis kan det ändra sig. Men har de bra trivselområden så där finns de fortfarande som det såg ut för länge tillbaka. Och det är lite där vi ska kanske titta på och följa här också. Hur det har sett ut och utvecklingen har varit. Absolut. Mm. Både med hundar och med viltet och med tekniken kring det här. Den är helt sjuk alltså, anser jag. Jag är glad att jag fått uppleva det. För att det är många som tror att det har sett ut så här nu. Tillbaka i tiden. Nej, det har det ju inte varit. Nej, och jag vet ju själv hur min utrustning har sett ut. Och uppfinningar och ena med det tredje med allt som vi har kommit på under årens lopp. Ja. Nu är det väl som så också att du är ju en engagerad hundförare vid jakterna, eller hur? Ja, och det är ju så. Jag menar, det var ju där det började med mina hundar och alltihop. Och det är ju hundarna som har lett mig till där jag är idag. Ja. Utan mina hundar så, det är ju faktiskt lite så. För man anlitar en jägare, men ofta så är det ju hundarna man vill åt. Så är det, va? Ja. Hur många jaktdagar har du på ett år? Ja, det där är jättesvårt att säga. Jaktdagar. Så jag är ju ute i skog och mark rätt ofta, om vi säger så. Mm. Och det är inte alla dagar jag kan ju ha bussan med, eller vi åker ut med tjejerna. Vi tittar lika mycket på vilt som vi jagar dem, om vi säger så. Ja. Och studerar dem också. Ja. Så att, det handlar ju mycket om det. Ja, det blir mycket jakttid, om vi säger så. Men det är lika mycket viltvårdstid och koll på läget. Så är det faktiskt. Så här årstid, nu befinner vi oss i skarven april-maj. Och så här på året så är det ju liksom mycket snack om det här med skyddsjakt på vildsvin. Mm. Mm. Och jag följde ju med dig ut en kväll. Ska du berätta lite liksom hur man kanske kan hantera grisarna liksom, om man nu ska försöka undvika skador och problem på nysådd och sådär och försöka hålla. Hur ska man tänka lite som
som... Nej, men det är att naturligtvis ha en bra dialog ihop med jordbrukarna för vildsvinnen, att vi ska kunna hålla dem kanske på lite bestämda platser. Jag vet ju själv att det är jättesvårt när vi kommer fram här i sommar, så blir det tufft då när allt går i mjölkmånga. Då finns det nästan inget bra fodermedel överhuvudtaget som håller dem därifrån. Men de måste ju ha platser där de är trygga, där de kan vara utan att känna någon stress och oro. Och där blir de oftast då. Jag menar, jag har ju testat många olika sätt och jag har ju sett att de är ju gräsätare, nu har vi vår. Och de gillar ju det här gräset som kommer nu. Mm. Och då är de ju där naturligtvis. Och är de på en sån plats och inte bökar och äter bara grönt, då kan de ju gott och väl få gå där faktiskt. Mm. Sen måste vi ju naturligtvis tänka så också att om vi nu ska beskatta stammen, så har vi ju en jättebra tillfälle nu i maj och juni med för den delen. Kultingarna är oftast med, man ser vem som är, det är ljusa förhållanden. Man kan plocka bort de här individerna som man kanske vill grilla till sommaren bland annat. Mm. Och det är väl perfekt att göra det nu då. Jag tycker inte att vi stör dem om man tänker rätt. Så ja, för det är mycket snack om det där. Det är mycket skriv på sociala medier och många experter. Men liksom... Och jag menar, man lär sig någonting hela tiden. Man hittar på nya idéer och jag lär mig också naturligtvis hur de funkar. Va? Ja. Men vi pratar just en sugga då med sina kultingar. Visst, går hon ut på fel ställe så försöker jag prägla dem att inte vara där också. Och då kanske jag tar bort en sån här liten, fast det känns fel att skjuta den här lilla. Men för att de är väldigt kloka individer också. Och då kommer de ju inte att gå ut där. Och sen kanske grödan gror och då blir det inte lika intressant längre. Va? Så det gäller att kanske vara ute mer och ha koll och göra små punktinsatser och störa dem. Då. Det här med att skjuta på lite åtelplatser då, eller foderplatser? Ja, och alltså, jag är inte emot det överhuvudtaget. Sen kanske man är dum om man nu börjar skjuta just på en åtel som de är väldigt trogna på precis då när man har sått. Ja. Sen om man går dit när det väl grödan har kommit upp. Och, absolut, vi måste ju plocka bort, vi måste skjuta rätt individer. Och jag tycker det är jättebra. Och skulle vi inte haft alla åteljägare i Sverige, rent och sagt, då skulle vi haft en smärre katastrof när vi pratar vildsvin. För de gör ett hästjobb. Men de gör det? Ja, tycker jag. Ja, alltså, sen är det många som är arga på dem också. Men alltså, det är inga problem. Vi får toppar och dalar i vildsvinstammen och det har vi haft under de här åren jag har hållit på. Vi har forvintrar när det är en meter snö, de har tufft, de föder inga kultingar eller kultingarna dör. Sen får vi sådana här år ett par gånger och då blir det toppar. Och klart, vi måste jaga dem. Det är ju ingen snack. Och vi måste även skjuta vuxna hondjur som kanske då har missat sina kultingar. Ja, okej, vi tycker att vi har för många vuxna suggor. Ja, ja, då måste vi plocka bort även dem. Va? Ja. Så att, jag tror att balansen, jag tror inte vi behöver vara jätteoroliga för det. Jag menar, då är jag mer orolig för vildsvinsjakten i framtiden. Det är ju eventuellt vildsvinspesten då. Ja. Och då kanske det är många som kommer att må väldigt dåligt, för att då kommer vi att tappa ett vilt som vi har haft mycket kul med också. Ja, absolut. Och den är ju faktiskt i faggorna. Ja, absolut. Nej, vi måste vara på tå och vi måste ha en plan också. Mm. Hur vi ska hantera det om det så skulle ske. Mm. Nästa program. Då ska vi ju faktiskt också ut och titta till vildsvinen i juni, juli där. Ja. Och då kommer det handla om? Ja, då börjar vi ju prata om riktig störningsjakt. Ja. Och det är ju ett sätt att jaga. Mm. Man pratar om skyddsjakt och det är lammtillstånd och det är olika typer av kikare och ena med det tredje och alltihopa. Mm. Och vi har ju klarat det här tidigare. Mm. Så att jag menar, visst, utvecklingen går framåt och vi kan inte hålla emot det heller. Nej, vi kan ju inte det. Nej. Så vi måste ju även kunna ta del av sådana här bra hjälpmedel om vi nu behöver det. Mm. Sen är jag lite orolig ibland att det blir för mycket. Alltså, man tappar lite av det här med jaktens kärna i alltihop. Ja. Jag menar, mina döttrar har fått lärt sig att smyga och komma nära. Det är Ja, med allt vilt egentligen. Och det är ju det som är kul. Ja. Jag menar, för mig är ingen grej att lägga sig ner och skjuta ett vilt på 400 meter. När jag kanske kan skjuta det på 15 meter. För då känner jag att jag har haft lite mera utmaning gentemot det vilda. Ja. Ja, men dels kunna göra där då, naturligtvis. Ja. Och sen också kunna använda den teknik och de hjälpmedel som kommer och som finns. För den utvecklingen kan vi ju inte hejda. Nej, absolut inte. Så är det. Och följa de
lagar och regler som följer med där. Så det där får man ju egentligen lära sig. Jägarkåren får lära sig att hantera med respekt och varsamhet. Och annars kan det ju gå fel. Och det är ju varje jägares ansvar då. Ja, god kväll. Jag heter Leif Fredriksson och ni ska få följa med mig ut på en skyddsjakt på vildsvin. Vi kommer att börja och försöka skjuta eventuellt ett vildsvin för grillning. Och sen kommer vi att be oss ut mer på besådda fält och skydda grödorna. Och det är i april månad, snart övergår vi till maj. Och det är nu som det är jobbigast för jordbrukarna i deras grödor. Vildsvin ute på den här gamla vallen då. Men vi är förmodligen en massa dovilt där nere också. Så nu ska vi se hur vi ska kunna lägga upp där så vi kommer i läge. Vi försöker smyga i nära skogen när vi kan då. För risken är att doven kommer att varsna oss. Vildsvin är inte speciellt orolig för mig. Men doven går där. Det är vårt största problem just nu. Men vi gör ett försök. Det kan komma fler chanser, men det vore bra om vi fick tag i ett perfekt mat vildsvin här nu för grillning. Grillning i helgen, det är snart Valborg. Men vi provar, får vi se. Alldeles så långt skytte på dem där också. Ja, inte för annars. Vi ska göra. Frågan är om man ska göra en riktig rockad och gå runt alltihopa till den ön där nere istället. Ibland vill man ha mycket vilt, men just den här tillfället vill man ha lagom. Ja, vi får nog göra så. Nej, vi ska ner så ut till den nu. De där kommer att springa där åt stingen. Spring åt det hållet och sen springer ni över min bro också. Där är en av de där broarna som nu ska vi se vad de tar. Om de springer på bron eller... Våren är fasiken den bästa tiden för att vara ute och titta på vilt och studera vilt och framförallt räkna vilt också. Inventera är ju det är bästa tiden när man ska inventera vad man har. Faktiskt försöka ta oss ner här, sen upp i den kullen på den höjden och då ska vi ha vildsvinen på den sidan. Titta, nu kommer en räv också. Ja, det är helt galet då. På höjden där ute. Jag ser att en sån här åker så tar vi ju foder för det, till det vilda då, för att man vågar inte chansa här med om det kommer in jord i ensilaget för en kobonde eller en nötkreatur då, så är det absolut inget bra. Va? Då kan det bli riktigt tokigt. Va? Så att, det här är ju dilemmat, gamla vallar. Och det här är en gammal vall ska vi tillägga också. Så att, då blir det ofta sådana här angrepp då, med maskrosor och tussilag och rötter och allting och maskar i dem. Ja. Vi får gå vidare här nu. Thank you.
Andas. Det gick ju bra det här. Det kunde inte bli bättre. En liten kallt. Perfekt mat. Grillgris. Alla är glada. Jordbruk. Jajamän. Ja, nu får du gå fram och sticka den här nu och fixa till det så att det var en bra start. Ja, det här var ju min mening då att jag skulle plocka bort en av de här. Jag har haft lite koll på dem och sett dem tidigare på kvällarna. Och jag ska grilla ett vildsvin här till Valborgshelgen och det här är en sån optimal vildsvin att grilla då. Och ja, det här tycker jag är den perfekta jakten, urvalsjakt, och det blir rätt vilt skjutet och alla blir nöjda. Ett vildsvin mindre för jordbrukaren och ja, jag är nöjd. Perfekt. Kan inte bli bättre. Optimalt. Jag förordar de här skotten. Jag håller inte på att kladda på något annat sätt. Jag skjuter gärna de här bogskotten precis i bakkantbogen. Det går inte bort många gram på den här. Så att jag tycker att man ska hålla i träffområdet. Och ja, jag tycker det funkar bra. Det är ju knall och fallverkan. Jag skjuter med en 270 Winchester och sakammunition Hammerhead. Och jag är jättenöjd. Resultatet ser ni själva. Liten galt. Det var ju samma storlek på dem alla tre där också. Så att, det var ju perfekt. Nu blev det ju, ja, ingen större störning på de andra djuren heller. Doven försvinner naturligtvis. Men ja. Det här är en optimal jaktform tycker jag i alla fall. Och det är skönt att vara ute, inga mygg och fågelkvitter och ja, mycket att titta på samtidigt. Så att man kan ju både inventera och jaga lugnt och försiktigt tycker jag. Helt underbart. Kan vi få bättre kött? Har du Moa, nu ska du visa hur man lyfter på ett vildsvin också. Det är inte många som vet det här. Nu vill du hjälpa mig. Nej, men hon, Moa, jag tar. Det går lite. Så, lägger man den så. Och sen gör man så här. Benet är. Och sen så där. Lägger man jättebra. Och nu tar vi skottkärran. Så åker vi in i bilen. 1, 2, 3. Så. Ja, och lastad. Det var smidigt. En bil kommer lastad. Jajamän, så lyfter man. Ja, men ett tungt vildsvin så är det lättare att lyfta så när det blir den ställningen. Då, på benen blir stela och alltihop. Ja, kan han ligga här och svalka sig en stund. Ska vi ta ur den här sen. Perfekt. Klart lastat. Ja, vad var det för något? Jag vet inte vad det är. Här jag. Fina grisen är. Ja, fina grisen. Ja, chili. Dina kompisar. Ja. Här nere brukar vi vara i vassarna.
på hösten. Mm. Det är roligare tycker jag. Ja, eller ja, det roligaste här nere. Jag har skjutit många vildsvin just nere i den här vasspartiet som är här nere också. Ja, det här är kul. Nu åker vi till sodden. Aha, vill du ut? Idén är nu att vi ska åka ut och skydda lite ny sådd. Vi har ju även en sådd här uppe till vänster. Den är sådd här för 3-4 dagar sedan och det är, nu är det bara tidsfråga innan det smäller till på de här åkrarna. Och det, då måste man vara med på en gång här och störa dem. Så att det vi gjorde nu, det var ju långt ifrån de här åkrarna där vi endast har vallar då. Och de gör även lite skada där med. Det var ju en viltåker vi sköt på i och för sig då. Men att nu ska vi rent av kolla de här nysådda åkrarna så att vi ska åka ut och så vi kommer rätt i vind på ett annat område här nu då. Det är min plan. Så får vi se hur det ser ut. Vad har du för planer? Ja, min plan är ju det att eventuellt så kommer det att komma ut vildsvin ifrån vassen här nere till vänster då. Och komma ut på den här nysådden uppe mot höjderna här då. Här hade vi rätt så kraftiga skador förra året då. Och det är risken att vi kommer att få det i år igen. Att vi får se. Men som sagt, det är sått här nu för, ja, det såddes i helgen så det är fjärde dagen nu sen det är sått. Och det brukar tredje, fjärde dygnet om de kommer ut och börjar peta i det här då. Sen är det full fart på det. Så det gäller att vara med från början här. Faktiskt. Och här nere till vänster då så, i den här biotopen som är här nere, det är ett vildsvinsmäcka om vi säger så då. Så att här vet vi att de har daglägerna och kommer upp kvällstid. Men vi får se. Jag är glad så länge det går. Kommer det bara igång och gror, men vi behöver ju ha regn på det här också för att det ska gro. Och då går det fortare över det här med problemet med vildsvinnen. Men så länge det inte regnar så ligger den här spannmålen eller utsädet i backen här och ja, det är rena godisbordet för dem så att säga. Så att det vill jag inte. Vi ska gå en liten tur till här nu innan det blir allt för mörkt här och titta runt hörnet där borta. Vi har en mulljord där som ska sås om några dagar då. Men det är väldigt mycket kvickrot och skit där och där kan vildsvin och böka och käka rötter. Vi ska kolla av, det kom ut en stor galt bort i den änden förut då. Men han gick rakt över gärdet där så det var vart han nu skulle, det vet vi inte. Tidig morgon. Det gick ju bra igår kväll. Nu fortsätter vi den här skyddsjakten här då på de sådda fälterna här och har nu två vildsvin ute på höstvete här borta som går och bökar lite grann. Men jag är lite osäker på var de ska ta vägen och vi har lite tokig vind känner jag nu också här. Det suger lite i nacken här va? Så att vi ska se vad de där kan tänkas ta vägen. Klockan är ju nu mellan 4 och 5 här och
Månen är först för han kvar här och nu börjar gässen komma upp också på fältan. Så att, ja, vi ska försöka se vad vi kan göra åt det här nu då. Men vi gör ett prov här i alla fall för att se om hon tar vägen. Den är längre ut här på fälten här nu då. De verkar målmedvetna i alla fall. Där skulle i alla fall in, när man hade käkat klart för natten, om vi säger så. Så att, ja. Nej. Jag behöver inte chansa på några skott så här och skjuta. Det fanns ingen anledning. De var ju liksom störda från början och var ju på väg att gå i dagliga redan nu de där. Men, ja. De var skjutbara båda två i alla fall. Så att, får vi se på de andra då, var de tog vägen på andra sidan. De fick lite fart om också på grund av att de här kom springa ner plötsligt. Så att, ja, ibland är det märkligt när vi pratar vildsvin. Men vi får spana vidare här. Den såg jag på. Jag ska ha den där uppe. Ja, då är det. Han kommer fram. Den här jävla gren i mitt i den. Det är de här två som gick och böka ute på vetet här ute då. Och det var en större och en mindre då. Och nu bestämde jag för att jag skulle ta den mindre av dem då.
Och samtidigt när vi håller på ska avancera på de här så kommer det två bra storleks på vildsvin som kommer rakt på oss och stötta av någon anledning. Men de kommer lite fort och det finns ingen anledning att hålla på och chansa på några sådana där skott. Det är liksom inte det, tycker inte jag. Liksom. Så att de fick gå förbi oss och sen ner mot vassen då. Men nu fick vi chansen här. De här gick ju, blev ju lite stötta av de där som kom i full fart. Men, så att då gick de ju av åkern och sen började de ju böka här under ekarna här nu då. Så att det blev ju ett skarpt läge till sist. Det var ju lite spännande också faktiskt. Så att, jag såg dem inte först. Den ena var ju dold bakom stammen där. Så är de ju kamouflerade sig väl faktiskt. Riktigt, riktigt väl. Så att jag tror att det här är en gylta. Och det andra var ett större hondjur i alla fall. Så att, jag tyckte det blev ett bra urval här då. Det tog lite högt på honom. Det är blod i munnen så det är ett lungskott igen då. Optimalt. Springer inte så långt med 2,70. Faktiskt. Bra, bra, bra. En mindre för bonden. Och en mer att käka. Så det var perfekt morgon. Vi pratar om gårdagen nu. Nu är vi tillbaka där vi var igår kväll. Och då sköt jag ju en liten galt här ute som jag ska ha till grillning. Och vi gjorde en ansmygning på den och den blev ju ensam kvar här. Och jag tyckte den var lämplig att ta bort eller skjuta, rent och sagt, av att jag skulle ha till grillning. Och sen var vi tillbaka senare igår kväll och då gick det ju någonstans mellan 10 och 15 vildsvin här på den här viltåkern då. Som vi har fodrat på i vintertid också då. Och nu finns det lite rester kvar. Vi fodrar ingenting speciellt nu, bara lite ströfodring så att säga. Och nu är vi tillbaka här på morgonen igen och nu har vi den här gruppen med kultingar och två suggor och förmodligen någon mer större sugga in i skogen här också. Och här ska de få vara i fred faktiskt, för att de här vill jag ju definitivt inte ha ut på åkern, spannmålsåkern då. Problemet blir ju till sommaren sen att vi kommer ju förmodligen få jaga på de här, för att då kommer det vara svårt att hålla dem ifrån spannmålen faktiskt. Så att det här med störning, det är lite svårt att säga hur duktiga vi är på det faktiskt. För att det är bra att de får en plats där de har lugn och ro, och det har de ju definitivt här va. Vi har ju vassarna nedanför nu mot sjön här och här jagar vi normalt sett typ två gånger om året. Och då är vi ju nere i de här vassarna och i de här partierna runt omkring här och försöker skjuta så mycket vildsvin kan. Men ändå har vi en bra förvaltning av vildsvinen just här. I morse så var vi ute på de här besådda fälten och vetefältet och då hade vi ju två individer som gick på vetet och böka där, och det vill ju definitivt inte att de ska vara. I för sig kanske kvickrot de bökar, men det blir stora eller problem sen när man ska tröska och man får de här stora högarna med jord. Va. Så att då bestämde jag för att vi ska försöka ta bort en av dem som var där ute nu då. Och då valde jag den mindre av dem och det var två hondjur. Den ena en större hondjur, den andra ett mindre hondjur på 1,5-2 års ålder max. Men när vi var på väg ut då, så kom ju de här andra två, förmodligen två hondjur med, eftersom vi såg sen när vi skulle gå tillbaka till bilen så kom ju den här gruppen med kultingar och de tillhörde ju förmodligen de här två första som kom, för de vet ju vart de ska och de skulle ner till sin dagliga och tryggheten i vassen under dagen. Så att, det är lite intressant det här när man tittar på vildsvinen, hur de lever och hur de gör så att säga, rent och sagt. Men tack Leif! Ja, tack själv! Ja, jättekul det här. Intressant. Och i nästa program, då kommer jag och Leif vara ute på, vi säger skyddsjakt
på vildsvin. Ja, i sommar. Ja, vi ska prata teknik naturligtvis. Japp. Men det kommer att bli väldigt spännande kan vi lova. Så titta på nästa program så syns vi då. Hej då! Hej.